Henry Parland, diktsamling Idealrealisation 1929, uppläst av mig, Nanna Karlstedt. 1. Fläckar. 1. Dagarna växa. En rad vita spöken, gengångare, som återkomma och försvinna. 2. Den sjuka natten, blek och tyst, lyssnar till de unga lövens förvånade prassel. Röda eldar, frätades barm, fräcka fåglar, jubla och sjunga. Sol, sol. 3. Visst är havet som en kvinna, trots oljefläckar, drivkanistrar. Det tycker om att flirta med solen och klä sig naket för månsken. 4. Sagor utan mening mumlar havet för vinden och strandtallarna, gamla elaka sagor. Tjut vind, vänd er bort tallar, flyn vita moln. Det är gamla, elaka sagor utan mening. 5. Rum med öde väggar och urblekta bilder här och där. Mest kvinnohuvud. Madonnasken från ett gammalt porträtt längst borta. En flicka i blått. Ett leende som lyser. 6. Min tanke om dig är som en rät linje. Dess ena ända glöder i helvetet. Den andra ringlar brännande vit i himlen. Men i mitten är den sotig och kall. 7. Jag ringde upp till ett hjärta där jag visste det ej fanns plats för mig. Och luren sjöng dess blodtunga jämna hammarslag. 8. Som ett stort flugpapper ligger min själ kringsvärmad av drömmar. Blåa, gula, vita dansar de allt närmare. Min själ har fått mörka fläckar. 9. Någonting var. Aprilsnö vid vägen. Aprilsol i ett leende. Och ett blått sorl över marken. 2. Strumpor. 1. Först spelade solen, log som bara kvinnor och regnbågen kan le. Då började någon filosofera. Analytiskt, tror jag han sa. 2. Ett litet ormhuvud. Axlar från vilka allt rinner ner. En portion självmedvetenhet i benen. Vad vet jag? Men ormhuvudet liknar en kvinnas. Och axlarna vet vad de vill. Och benen, vad vet jag? 3. I mina tankars flugsurr smyger jag kring med en tidning i handen. Klatsch, klatsch! Ha, sentimentalitet. Hur känns det? Att vara en våt fläck på tapeten. Sprattla inte så med benen. Kärlekssånger. Klatsch, klatsch! En fet fluga surrar ut genom fönstret. 4. Låsta dörrar. Två fulla män. Och en flicka. Famlande vid hjärtlösa tapetmönstret.
5. Jag trodde det var en människa, men det var hennes kläder, och jag visste ej att det är samma sak, och att kläder kan vara mycket vackra. 6. Idealrealisationen. Ni säger, den har redan börjat. Men jag säger, vi måste ytterligare sänka prisen. 7. Nu vet jag. Det är på strumporna det beror. Allt. Erotik, estetik, religion, människovärde. Vad vore själva Belzebub i ett par hemstickade, stortåexponerande strumpor? 8. De vida byxornas program. Vi ska vara mera kläder, mindre människor och själen insydd i uppslagen. 9. Ben. Vad vet ni om ben? Som tänker på kjolar då ni går förbi strumpcentralens skådefönster. Vad vet ni om det 20:e århundradets ben? 10. Idioter som tror att fan har gyllne kläder. Fan har inga kläder. I hela helvetet finns högst ett par tre slamsiga realisationsbyxor. Själva över helvetets vinande nakenhet. 11. Den stora dagen efter, då stjärnorna hicka och alla arkeänglar dricker vischuvatten, skola vi samlas på kaféet, lyssna till kvinnobenmelodier. 12. Mötte Spaniens vackraste danserska, Nana de Herrera, talande tyska, mycket bra, vid Åbotåget. Hennes läppar lyste stoppsignal och alla lokomotiv höll å andan, då hon på tyska, mycket bra. 13. Ansikternas affischer. Låt dem skrika. Sitt. Jag, jag. Först när de börjar tjuta. Vi, vi, vi. Skall vi rycka gnället från grimasen. Låta solen sminka dem till människoanleten. 14. Det är så kallt idag. Bioreklamernas andedräkt sticker som isnålar. Ledningstrådarnas skuggor vill jag skära halsen av mig. Luften har huttrande krupit bakom närmaste gathörn. 15. Alla vill de någonting av mig. Till och med cigarettröken. Ringlar frågetecken. Dörrar hota, sluka mig. Tändstickornas ben är så långa och hungriga. Kaffekopparna krökar föraktfullt sina bleka läppar. 16. Tåget hamrar sin hårda rytm i blodet. Ej om människor är dess sång. Ej Gud eller kärlek. Den är om järn och av järn. 17. Brädstaplarna trycka närmare varandra. Varje grässtrå koketterar med vinden. Gärdsgårdarnas galopp efter dikeskanterna. Att den bleksotiga himlen rodnar om kvällarna. 17. Virvlar mörkret, ljusstrimmor, skuggor mot människornas fönster. Vill ni vara med? Ser ni inte? Husen är nedhukade till språng. Vägarna färdiga att rusa upp. Slå till marken lyktornas poliskonstaplar.
telefontrådarna ila av och an, beredda att fånga stjärnor. Vill ni vara med? 19. Berget vid Fredriksberg. Ett sår tvärs över ansiktet, blödande under tågvisslingarnas knivhugg. 20. Ute i Tölö, en affisch om bilringar. Årets bästa. Varje morgon, då jag väntar på spårvagnen, står jag andäktig tyst inför dess stolta befallande. Köp! 3. Influensa. 1. Influensa. Någonstans i ryggen. Ungefär samma känsla i stortån. En roman som aldrig slutar. Medan hjältens kärlek är hopplös och hjältinnans utan mål. 2. Jag har druckit vischevatten på kämp och tagit eau de cologne-dusch i gamla passagen och ringt att jag kommer hem 1:10. Sömnigt ragla tankarna under närmaste skugga, rulla ihop sig och gnälla sakta i sömnen. 3. I rummet bredvid skrattar biljardbollarna, men munnen mitt emot spottar ordrester i ansiktet på mig. De faller till golvet och springer mellan mina fötter som torakaner med 6 prasslande ben. 4. Genom ett fönster. En bil, 2 människor. Bilen far förbi. De 2 tänker. Bilen far förbi. Och träden sträcker liknöjt sina grenar efter dem. 5. En mor kom till mig. Säg, vad är det som fattas i min kärlek? Mina barn älskar mig ej som jag dem. Jag sade, likgiltighet, lite svalkande likgiltighet fattas i din kärlek. Då gick hon bort, seende mot jorden. 6. Småbarn börja leka, säger pappa och mamma. Icka, småbarnslekar. Det var en unge. Han slet huvudena av sina tennsoldater. Och pappa och mamma köpte nya. 7. Jag vet inte vad illa jag gjort. Men det jag sett har blivit som ett spindelnät över mina ögon. Och människorna ser i dem och säger, hans ögon lyser som blinda. 8. Det är inte jag. Det är en mun som blåser ut rök. Ögon som sett för mycket människor. En hjärna som jassar trött. 9. Jag är rädd. Mycket rädd. Att då vi en dag kryper fram ur oss själva. Att vi med rinnande näsor, insvepta i våra personligheters regnrockar, står vid stranden och ser isflak driva förbi. 10. Om dagen sover biograferna som krokodiler i solen vid gatornas stränder. På kvällen öppnar de sina hungriga gap. En tandrad av ansikten, stämningar, attityder som en grå massa med bubblande ögon. 11. Det är lögn att film är konst. Var det inte konst?
Film är religion, som av verkligheten gör ett par vackra ben. Vi får se, men inte röra. 12. Om vi skulle krypa baklänges som krabborna, hade vi icke kommit lika långt som nu? Och fast den framtiden skulle skava sönder våra bakar och det förgångna knipa oss i näsan, skulle vi som krabbor ogenerade. 13. Har ni hört järnvägsstationernas gapskratt när tåget i förbirusandet blinkar åt dem? Kom med! Järnvägsstationerna kommer aldrig med. De ruar över tidtabellernas frusna leenden och gapskratta åt skenornas ursinniga försök att kräla ner från banvallen. 14. Skratta? Herregud, vet du ej det? Det enda man kan göra istället är att förbanna, be till Gud, ångra sig, få förlåtelse, leva. 15. Jag såg ett hav av blod. Dykvalmiga vindpuster piskades yta till tungt rött skum. Lik trasigt stympade kring en gälla fisch skriker ut över vidden. Här har paradiset legat. 16. Livets svans som piskar solen att lysa, natt blir dag. Slänger människorna till jorden, sopar bort alla flugor från himlen, dess evighetsrapp, låter tomheten tänka självmordstankar. 17. Av alla ord, det största, vad som helst. Hata vad som helst. Famna vad som helst. Sjunga vad som helst. Älska vad som helst. 18. Se, stormen jagar mina ord som röda höstlöv. Bär dem över trädkronorna, solvirvel. 19. Färgernas helvete, där svart är vitt. Solljuset klibbar blod och kvinnoskratt är gröna, döden blå. 20. Bensin! Jag är en stor gud och mitt pris är 3,40 litern. Och människorna slår ihjäl varandra för min skull. Höj! Då elden kysst mig och hjärnet skälver. Liv! Då vet jag varför jag så länge drömt under jorden. 21. Ungdom. Hunger eller en trötthet som dansar. 4. Grimaser. 1. Min hatt blev igår överkörd av en spårvagn. Min rock promenerade idag morse någonstans bort. Mina skor råkade på eftermiddagen ut för ett attentat. Att jag är kvar. Det är just det. 2. Nej, nej, nej. Vi måste ljuga större, högre, upp till himlen. Spotta ut alla ruttna sanningsrester. Trampa, riva deras sprattelsjuka kroppar. 3. Mina lögner. Stora röda ballonger
som jag köper på gatan och låter stiga upp till himlen. En gång köpte jag en ballong, större och rödare än de andra. Den drog mig med sig. 4. Himlens sentimentala grimas. Den får vi förlika oss med. Ett erkännande är den i alla fall. 5. Så där ja, nu har vi det. Jag kan inte längre skratta åt de långa söndagarna. Inte heller dansa, alla gäspande nunor till trots. Jag är själv en gäspande söndagsnuna. 6. Det droppar från taket. Idag, igår, i förrgår, antagligen också imorgon. Jag är sömnig. Idag, igår, i förrgår, antagligen också imorgon. 7. Låt avgrunder gapa. Det vill säga icke gapa. Vad skulle de annars göra? Låt jorden rulla, det vill säga icke rulla. Vad skulle den annars göra? Vad skulle vi själva göra annat än gapa och rulla, det vill säga? 8. Gula kväkande grodor ur var människas mun. Oförhappandes. Man kan inte. Man bör inte. Man får inte. Till exempel skriva som just nu. Kan. Quack. Bör. Quack. Får. Quack. Quack. Slut.